hytte långt ut i skogen sör för Stockholm. Mitt vinters, det var under 20 kuldegrader. Och den ledde till oss och sa, gutter, där ska ni vara till ni har lagt alla låtarna till nästa LP:n. Ja, grejt det. Vi gör bara som vi får besked. Och så lagde vi låt och så var det, manglade liksom en tryck låt. Och så sa jag till gutta, ge mig 5 minuter. Och så sprang jag upp på utedoen. Och så satt jag där och så bara kom det och skrev en text och så en melodilinje som var lätt att ta. Och styrta tillbaka en hör gutta, här är det, här är det. Men för att få push i det så var jag så heldig att när vi lagde band i Tromsø så var det en som kom och viskade, gutta, har du hört om Fuzzbox? Nej, ingen hade hört om Fuzzbox. Så hade han tillfälligvis släktning i Bergen, så sa han, få pengar för det att jag reiser över till Newcastle med Englandsbåtarna från Bergen. Jag kan köpa Fuzzbox nu. Åh, jävligt kul! Och så fick han pengar och så kom han alltså med Norges första Fuzzbox till Tromsø och gav till oss. Och för den turen här så tänkte jag, nu måste jag finna den gamla Fuzzboxen och pusha liv i den igen. För den hör hemma på den låten här. Och så fant jag ner i en pappesk i en våt källare, en mugglet och rusten box som det bara, det var inte liv, ja. Så jag måste ut och köpa en ny. Pretty fancy, won't you come in my way? Laget på utedassen.